Hej, jag heter Lotta Gröning och ska prata lite grann idag om stad och land och framförallt om landsbygden. Vi lever ju i en tid då klyftan mellan stad och land håller på att slita itu Sverige. Jag tror att det är ganska uppenbart att beroende på var vi bor så har vi heller inte samma verklighetsbild av landet. Och vi har väldigt liten solidaritet med varandra. Och det finns ju byar och små kommuner ute på landsbygden där man känner sig oerhört diskriminerad. Där man är väldigt trött på den centralstyrda politiken. Och där familjer faktiskt, när man kanske lägger ner skolan eller drar in, försvårar för näringslivet, lämnar landet och funderar på att lämna landet. Jag ser ändå ett visst hopp när det gäller coronapandemin, och det låter ju lite tokigt, eller hur? Och det beror på att coronapandemin har fått oss att se en annan verklighet, en annan sida av arbetslivet. Att det spelar ingen roll var någonstans vi bor i landet, vi kan jobba hemifrån. Att det kanske är bra att skaffa ett litet torp ute på landsbygden eller kanske ta sin familj och flytta ut till landsbygden. Det som är det stora problemet tycker jag, det är den rena diskrimineringen som pågår gentemot landsbygden. Och vi kan till exempel ta det i statsbidragen. Vi har ju någonting som heter, som vi brukar kalla för Robin Hood-systemet. Att de rika kommunerna ska ge till de fattiga. Och det där är ju många politiker som lyfter fram och är lite stolta över. Men egentligen om man tittar lite noggrannare på det där så är det nästan tvärtom, att de fattiga kommunerna ger till de rika. Jag hörde Irene Svenonius från Stockholm under coronapandemin konstatera att hon ville, Stockholm är ju den enda nettobidragsgivaren i det här systemet och de betalar mycket. Och då ville hon med argumentet få slippa betala ut några pengar i år eftersom pandemin hade kostat Stockholm så mycket. Och hon sa det med orden, jag vill slippa betala till glesbygden. Och det där är ju ren bluff kan jag säga, för att om man tittar på vilka som får statsbidrag och framförallt vilka som får mest statsbidrag, så är det Malmö och Göteborg. Det är ju så här att vi har ett statsbidragssystem där man räknar huvuden. Förr mätte vi skallar, men nu räknar vi huvuden. Och man får alltså statsbidrag efter hur många människor man är. Och det innebär att Stockholm får ganska mycket pengar. För det är ju inte bara utjämningsbidraget där de är nettobidragsgivare. Det finns ju också generella statsbidrag där Stockholm håvar in ganska stora summor. Till exempel nu så gav regeringen under coronaepidemin statsbidrag till äldreomsorgen där man skulle liksom få lite extra pengar för att liksom lindra de extra kostnader som hade blivit under pandemin. Stockholm fick 2,3 miljoner och Malå, en liten kommun i Västerbotten med ungefär 3500 invånare, de fick 14 000. Och de här statsbidragen, de är ju rent diskriminerande. För att om vi lägger till våra naturtillgångar och de kommuner som sköter våra naturtillgångar eller hyser dem så att säga. Vi kan ta en kommun som Ragunda till exempel, som står för 10% av Sveriges hela elproduktion. De har så många älvar där. Och jag gjorde en intervju med deras centerpartistiska kommunalråd. Och han sa så här att när jag sitter i kommunhuset och tittar ut utanför fönstret och älven flyter förbi, då ser jag 500 lappar. Och när jag vet att det kommer från det största kraftverket i kommunen, då skulle jag kunna vara som Jesus. Jag skulle kunna gå på vatten.
Och Ragunda, de hyser ju inte bara vattenkraften, de har ju enorma vindkraftparker också. Och det märkliga är att en kommun då som liksom ser till att Sverige är världsledande i fossilfri energi, att som hovar in eller som skapar otroligt mycket vinster som går till statskassan ner till regeringskansliet så att säga. Det är en av de fattigaste kommunerna i det här landet. Och jag kom att tänka på Ragunda, för vi har någonting som heter miljöbarometern. Och när man tittar på vilka kriterier som är där, så de som vann och var bäst i Sverige, ja, det var till exempel Stockholm som kom på tredje plats. Ragunda kom på 253 plats. Och det är så här typiskt att vi har en centralism som är utformad efter de stora städerna. Och det här, man pratar ju ofta att Sverige är ett av de mest urbaniserade länderna i världen. Och så tror man på något sätt att det är någonting som är en drivkraft som går av sig själv. Men det börjar, urbaniseringen börjar ju redan med industrialismen. Och urbaniseringspolitiken, den har till exempel Socialdemokraterna drivit sedan tidigt 1900-tal. Det var ju drömmen att få flytta till städerna. Tänk er själv att lämna ett skitigt utedass, trånga lägenheter med vägglös, liksom hårt slitet arbete och låg lön, och istället då få flytta in till städerna. Och det, på 1938, på 30-talet, så var det ett gäng arkitekter som målar upp drömmen om det rationella samhället och den rationella människan. Och de tänkte sig att vi människor satt i en fin lägenhet i ett höghus och tittade ut över nejderna. När vi kom hem från jobbet, och satt vi oss i vår stol, vi läste en god bok, vi vidareutbildade oss, vi idkade väldigt mycket kultur. Och staden blev det nya livet, där saker och ting hände, där liksom människorna kom, där fabrikerna fanns, där företagen och affärerna fanns. Så det var ju väldigt, väldigt medvetet att vi skulle flytta till stan, så att säga. Och det handlar ju likadant om när det gäller jordbruket. Det var ju då också då, ja, man skulle liksom omvandla jordbruket. Man skulle få drängar och pigor och ta jobb i affärerna istället. Jordbruket skulle också centraliseras och effektiviseras. Så det var ju absolut inte fel. Men liksom, vi har ju centraliserade och effektiviserade. Och dessutom idag har vi ju lämnat över jordbrukspolitiken till EU. Det är ju EU som bestämmer över vår jordbrukspolitik idag. Och Sverige är det land i Europa som har absolut lägst egen livsmedelsproduktion. Vi har knappt 50%. Och våra bönder har väldigt tufft. Där ska man ha så stora enheter som möjligt. Alltså hela djurindustrin, jordbruket har ju blivit en jätteindustri. Och jag pratade också nyligen med en mjölkbonde, ordförande för Sveriges mjölkbonde, han heter Stefan Gård. Och han sa att han får samtal varje dag, flera samtal varje dag, över desperata mjölkbönder som säger att de har liksom inte råd att vara kvar. Och han säger själv att vår enda chans att överleva, om regeringen nu inte gör någonting, det är att vi blir rödlistade. Och det är ju inte bara det, de är ju också, de konkurrerar ju på en marknad som är diskriminerande för svenska bönder. Till exempel om Stefan Gård skulle vilja behöva köpa in till exempel billig diesel eller ja, någon billiga liksom grödor för sitt jordbruk eller gödsel. Om han vill köpa det billigaste på marknaden och köper det utomlands, då får han en punktskatt. Men däremot så vi ska
in med alla matprodukter och livsmedel, och det ska ske till så lågt pris som möjligt. Och automatiskt blir vårt svenska jordbruk utkonkurrerat. Det är ju det man också kan säga, det är ju att vi har statsbidragen, vi har, om vi tittar på naturtillgångarna då, jag var inne på vattenkraften tidigare, men vi har ju även gruvindustrin, vi har vad heter det, skogen som står för huvuddelen av en väldigt stor del av svensk export. Och lämnar man då, lägger man ihop skogen, vattenkraft, eller skogen och gruvorna, så står det för över 230 miljarder kronor av Sveriges totala export. Det slår ut hela tillverkningsindustrin. Och så då samtidigt då, så slår man undan fötterna på de kommunerna som har det. På 1920-talet då fanns det faktiskt en skatt som gjorde, det var en slags fastighetsskatt. Så att de kommuner till exempel när man byggde Harsprånget och de stora vattenkraftanläggningarna, så fick de en skatt för de byggnaderna. Och det gjorde att de fick rejäla inkomster till statskassan som drygade ut det. Den togs bort i början på 80-talet, och det enda kommunerna, de här små fattiga kommunerna har idag, bortsett då från de diskriminerande statsbidragen, det är deras egna inkomster från befolkningen. Och är man 3500, då är det inte så lätt att få kommunen och välfärden att gå runt. Och många kommuner har ju väldigt, väldigt svårt att få dra ner också på den sociala servicen. Men sen är det ju också det att staten har ju också lämnat landsbygden. Och det säger ju en del. När staten flyttar, då talar den ju om att här är det ingen mening att vara. Vi kan ta Skatteverket, Försäkringskassan. Ja, även sjukhusen är ju centraliserade. Man vill ha alla experter i stan. Och man säger liksom att det bästa som kan hända människor är att man får åka till ett sjukhus med många experter. Och då har man avlövat de små sjukhusen både från läkare och kompetens. Och det håller ju på att sluta också nästan i katastrof. Så att om man ska sammanfatta den här första delen, så kan man ju säga att Sverige moderniserades med hjälp efter urbanisering, centralism och städer. Staden är vår norm numera. Och jag tänker ibland på Gunnar Sträng som började liksom som lantbruksarbetare och agitator och arbetade sig upp och blev finansminister och var stolt sådan med hängslen och livrem och slutade så småningom i stenhus i Gamla stan. Och 1970-talet när Sträng satt i Gamla stan, så gjorde han en intervju. Och där sa han, ja sa han, nu är Sverige färdigbyggt. Nu har vi gjort vad vi kan göra för att Sverige ska utvecklas. Ack så fel han hade. Men det här är ju, jag tänker så här, kan vi hitta en vision för sammanhållning mellan stad och land? Alltså samhällskontraktet vi har idag är brutet. De samhällsnyttiga besluten fattas inte längre för landsbygden. Men däremot så är det ju så, om vi tänker efter, så är vi ju intensivt beroende av varandra mellan stad och land. Och vi lever också i samma land. Och jag ser en rad utmaningar för framtiden där vi måste hjälpas åt. En av de absolut viktigaste är klimathotet. Städerna ska ställa om, landsbygden behöver också ställa om. Men det är ju så här att om inte landsbygden fanns, om vi inte hade haven, skogarna, vattenkraften, så hade vi ingen klimatpolitik
alls. Vi är det går inte att föra en klimatpolitik i den nivå som Sverige har idag utan landsbygden. Och ibland känns det så här att de åtgärder som regeringen föreslår, de är fantastiskt bra för städerna. Men de är ett slag i ansikte för landsbygden. Och då måste vi se att vi har ett gemensamt ansvar för skogarna och hur vi sköter dem. Hur vi planterar, hur vi röjer, hur vi gallrar, hur vi brukar marken. Och det har till och med Johan Rockström sagt, att skogen är nummer ett när det gäller de bästa åtgärderna för klimatet. Ja, vi skulle kunna producera en större del av landets livsmedelsbehov. Vi är bäst när det gäller djurhållning. Både när det gäller att inte använda mediciner i så hög grad när djuren blir sjuka. Och också hur djuren mår, att de har rätt att må bra, våra djur så att säga. Vi är bra på att odla ekologiskt och vi behöver inte transportera djuren till andra kontinenter. Det är ju någonting sjukt med EU där tycker jag. Att man, för det första då, när vi importerar billig mat så räknar man inte med klimatpåverkan när det gäller transportkostnader. En fjärdedel av EU:s alla utsläpp beror på just transporter. Så att ha ett inhemskt jordbruk med mindre avstånd skulle ju vara fantastiskt bra. Jag håller med Johan Rockström även där. Han säger att Sverige har världens bästa bönder. Det är liksom de som producerar inom ramen för mest långtgående regler, som jag sa, när det gäller djurskydd, smittskydd, antibiotikabegränsning och miljökrav. Och maten produceras inte heller i städerna. Den fixas inte till, den kan fixas till på Östermalm, men den produceras på landsbygden. Och en stor del idag av den mat vi äter kommer ju då från andra länder. Var tredje tugga, brukar LRF säga, är, som vi äter, är från andra länder. Och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har tagit fram ett scenario vad som händer i Sverige om transporterna stannar. Och i första hand så gäller ju det städerna då. Dag 1, jag ska ta det lite kortfattat, då tar mjölk och färskt bröd slut. Sjukvården får brist på textilier, brist på läkemedel på apoteket, brev och paket kan inte skickas. Dag 2, färskvaror tar slut i livsmedelshandeln, brist på diesel i tankstationerna, risk för störningar i kollektivtrafiken, restaurangen får brist på varor och problem med att få iväg soporna. Dag 3. Avloppsslam blir ett problem. Mjölken kan inte tas om hand om på gårdarna. Mejeriprodukterna är slut i butiken. Kraftiga störningar i kollektivtrafiken. Skolmaten består av rester och torrfoder. Och lärarna uppmanar sina barn att ta med egen mat. Dag 4. Brist på livsmedel. Alla drivmedel slut, busstrafiken ställs in, flygtrafiken ställs in, sopor på gatorna och bristen på textiler är svår. Och dag 5, då kan vi inte längre dricka vattnet. Hotell och restaurang stänger, skolmaten helt slut, industriproduktionen står stilla och många fordon får ställas. Så med andra ord, kära vänner, vår beredskap är inte god. Och Stockholmsregionen är ju en av Sveriges mest expansiva områden. Men tillväxten och inkomsterna från exporten
kommer ju som sagt inte därifrån, utan en större del kommer från näringslivet utanför tullarna. Och det man skulle kunna säga så här då, det är att storstäderna och landsbygden behöver varandra mer än någonsin. Och det är otroligt viktigt att få en förståelse för hur vi kan bidra och till varandra. Och landsbygden kan bidra med en bättre och effektivare miljöpolitik. Och vi vad som nu krävs av oss. Vi kan göra bättre. Och vi kan också. Och då är det bättre med det som görs i storstäderna, så att säga. Med de åtgärder för miljön som görs där då. Med att man försöker få elbilar, att man ska åka mera kollektivt, att man får bidrag för elcyklar och så vidare. Det passar väldigt bra i städerna, men det passar sämre på landsbygden. Man skulle kunna säga så här också att det som är nu och det som corona bidrog till, det var ju just den här drömmen om så många får att kanske flytta ut på landsbygden, flytta hem igen, skaffa sig ett torp. För vad man gör nu om storstäderna fortsätter att växa, det är ju att man utglesar städerna, så att säga, eller förtätar dem, vad man kan kalla. Och då, när man gör det, då tar man alltså skogsmark, åkermark, alltså produktiv mark som vi skulle kunna använda för att odla mat eller odla skog som minskar koldioxidutsläppen. Och om man också tittar på problemen som finns i städerna. Alltså digitaliseringen kommer att förändra samhället. Det som gjorde att vi förr flyttade till städerna, till exempel för att gå på en utbildning. Det finns nätuniversitet numera med världens bästa föreläsare. Och du kan också med de universitet vi har här i Sverige ha distansundervisning. Så du behöver inte flytta till en stad för att gå på universitetet. Många flyttade dit för att få ett arbete. Men arbetena blir allt färre med digitaliseringen. Väldigt mycket kommer att tas över av datorerna, och störst i riskzonen, det är tjänstemännen. Samhället nu är inne i en stor strukturomvandling vad digitalisering och AI kan göra. Andra flyttade till städerna för att träffa kärleken, men inte behöver man göra det. Det finns flera tusen dating-sajter på nätet för alla läggningar, så det är hur enkelt som helst att träffa sin kärlek på ett annat sätt. Och de flesta har redan börjat göra det. Man kanske tycker det är kul att shoppa. Men också där förändras tillvaron. Och nätshoppingen håller ju på att växa enormt. Slår ut stora köpcentrum och så vidare. Så att Och sen om jag lägger till den ökande, alltså kriminaliteten och gängbrottsligheten, så kanske det är bra om städerna inte bara blir större och större och människorna mer och mer. För de största miljöförstöringarna det görs i städerna. Avslutningsvis så tänkte jag återkomma lite grann till det här med hur corona förändrar samhället, och gå tillbaka lite till industrialiseringen och när man flyttar från landsbygden till stan. Och jag tänker på min mammas moster Greta. Hon var den i släkten som först flyttade till Stockholm. Och hon flyttade dit för att hon längtade till stan, hon ville bo i lägenhet, hon hade träffat Harry som hon var kär i, och liksom
Ja, livet var fantastiskt och jag vet att när hon väl hade flyttat till Stockholm så kom hon hem då liksom i fina kläder och presenter hade hon med sig och berättade liksom om Drottninggatan och Sergels torg och alla lägenheter och allting som byggdes där. Och hon bodde där väldigt länge. Moster Greta blev över 90 år, hon blev 93 år. Men när hon blev då gammal och Harry hade dött och hon kände sig lite sjuk och kom in på ett äldreboende där i Stockholm som trivdes hon aldrig. Och hennes högsta önskan det var att få flytta tillbaka hem igen. Så att vi ordnade så måste Greta fick komma in på ett äldreboende i Norberg där jag bor. Och där vi bor i hela familjen då. Och hon kom hem i ambulans och hon fick ett fint rum och hon fick en personlig assistent som satt där med henne hela tiden. Och hon trivdes och det var på något sätt som att hon kom tillbaka till sina rötter. Hon kände igen folk lite grann, hon, så liksom släkterna och människor som var på det här äldreboendet. Och när hon sen dog så var hon, då var hon nöjd. Hon hade kommit hem igen. Och jag tror att det är så att man har sina rötter. Och det är det som är solidariteten och det osynliga bandet vi har med oss, med människor från staden och landet. Och det som vi behöver bygga vår framtid på tillsammans. Vi kan inte bråka mot varandra. Vi är intensivt behov av varandra. Så att, men jag tycker ändå så här avslutningsvis att de som måste ställa om mest, det är storstäderna. Och då kan jag säga att landsbygden och de mindre kommunerna och alla kringliggande orter kommer att ställa upp och kan hjälpa till och vi kan bidra både med bostäder och bra arbetsplatser som man kan driva företag och jobba hemifrån oavsett vad ens arbetsplats är. Tack så mycket för mig. Hej då!